Viktig match på söndag, berätta. Ja, nej, men det är en väldigt avgörande match för oss. Vi måste ju vinna för om vi ska ha chans att få kvala oss kvar, helt enkelt. Eftersom att Mora och Strömsbro möts i den andra omgången där. Då. Så, nej, men den, det är 3 poäng som gäller, det finns inget annat. Så är det. Åkersberga borta, vad förväntar du dig? Alltså, det var ju en väldigt jämn match förra gången. Vi förlorade med 3-2, så att jag tror att det kommer fortsätta på det spåret. Det kommer vara jämnt och ett ställningskrig. Men Åkersberga, de är ju klara för Allsvenskan. De ligger någonstans i mitten där. Så jag tror att vi kommer vara bättre laget på söndag. Vi har ju lite mer att spela om. Så. Vilka taktiska drag tror du blir viktiga? Nej, men det är att fortsätta att sätta våra skott på mål och gärna i mål. Vi har ju haft otroligt mycket skott, men egentligen inte så mycket mål. Så bättre utdelning och jobba hårt i försvaret, så är det ju. Hur ser man till att få den här bättre utdelningen? Nej, men ligga etta på returerna, vara hårda framför deras kassa och även framför vårt eget då. Och för egen del, vad kommer du satsa på? Nej, men det är väl dags att hänga dit någon. Det var länge sedan jag gjorde något mål nu, så att det, ja. Och vad avgör i slutändan? Ja, nej, vi kommer vara det bättre laget helt enkelt. Det är det som, det finns inget annat än vinst på söndag.